Facebook i undervisningen, eller hur kan man undervisa med Facebook? Det här är ett projekt som jag genomfört tillsammans med el- och energiprogrammets elever på Falkenbergs gymnasieskola. Den digitala tekniken som datorer, smarta telefoner, surfplattor etc. har förändrat ungdomarnas sätt att inhämta kunskap. De snabba resultat som man får från tekniska prylar medför ökade förväntningar på snabb respons även inom skolan. Man vill och förväntar sig att saker och ting ska gå snabbt och effektivt. Syftet med det här projektet var att nå eleverna på ett helt annat sätt och på deras villkor genom användandet av deras favorit social media, Facebook. Själva Facebook ska ses som komplement till den övriga undervisningen. Och hur ska man göra det? Jo, genom att skapa en Facebook-sida och genom att ha korta statusuppdateringar som man repeterar. Och de här statusuppdateringarna ska innehålla alltså begrepp, definitioner, uppgifter, videolänkar. Så här kan det se ut alltså. Jag har korta uppdateringar av status. Låt oss säga här har jag en status som jag uppdaterat med frågan vad är spänningen? Och här kan eleverna, låt oss säga, svara. Vi får se vad denna elev har svarat. Jo, det är kraften i kaveln till exempel. Och då har jag besvarat bra, alltså kraften som tvingar elektronerna i rörelse genom ledningen. Eller om vi tar till exempel en länk, en videolektion har jag här. Och eleverna brukar uppskatta de här länkarna. Eller låt oss säga man kan ha en uppgift som här till exempel. Även uppgifterna är ganska viktiga. Och vad tycker eleverna? Jo, låt oss säga om vi kollar här på deras kommentarer. Verkar fet bra eftersom jag själv är inne på Facebook rätt ofta. Alla är ju inne på Facebook 24/7 så kan nog vara ett bra sätt att kommunicera. Ja, det verkar faktiskt bra och tror det lär hjälpa oss förhoppningsvis. Alltså det är olika, alltså de är ganska nöjda med det. Stämningen i klassen kan ni se här. Ja, här ser vi en engagerad klass alltså. Så. Eller den här bilden till exempel. Mer material får ni som bonus av mig under SED-dagarna. Jag som gjort filmen heter Vesat Ademi och är lärare på Falkenbergs gymnasieskola inom el- och energiprogrammet. Mitt e-mailadress vesatademi@edufalkenberg.se.